Det verkar så lätt att bara ta beslut. På pappret blir det rätt, men vi vården slår bakut. Ska det vara så svårt att prata med oss? Det borde börjat med en dialog förstås. Det blir mest en massa ord som glider om centralisering och bättre tider. Det är trevligt med evidens ni borde prova på. Ni har kommit till en gräns när det är över en nivå. Varenda en i vår personal är lack, men ni bryr er inte för ni har kört över vårt fack. Någonting är kraftigt snett. När till sjukhus blir ett. Ifall du har någon makt, politiker i JLL, det är dags att bilda en pakt för att stoppa denna smäll. Tjänstemännen verkar ju fått löpa amok, men tänk efter innan du behöver vara efter klok. Sammanslagningar blir oftast lort. Våga lära av de misstag som andra har gjort. En länsgemensam klinik, det verkar vara akut. Nästa vecka mer specifikt, det är dags att ta beslut. De högsta hönsen kanske inte bryr sig ett spår om personal och även patienterna mår, men de tycker det känns fett när tre sjukhus blir rädd.